Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg i kvällens tredje lopp. Snabb ut, tre Brio Launcher för Kristiansson. Längre ut, fem Nixon Run med Jeppsson. Tre Brio Launcher, fem Nixon Run som är tredje häst. Sex Dancing with Demons, utvändigt om den är sju Jokers Candy King. Tre Brio Launcher tar hand om ledningen på utsidan. Fem Nixon Run, rygg på ledan fyra Abby Donovan. Andra ut för sex Dancing with Demons. Tredje ut sju Jokers Candy King. Vi har som fjärde häst på innerspår, ser ut som ett New Day. Fältet avslutas av 9 Emma Mera, 8 Mini Demucher. Då är det galopp för nummer 6 Dancing with Demons. Samtidigt som ledande 5 Nixon Run nu kommer upp till 500 meter på en 16,5. Har i ryggen nummer 3 Brio Launcher. Andra utvändigt för 2 King Up. Tredje utvändigt 8 Mini Demucher. Tredje invändigt 4 Abby Donovan. Som fjärde på innerspåret nummer 1 New Day. Femte invändigt för 9 Emma Mera. 1200 meter kvar till mål. 5 Nixon Run. Carl Johan Jeppsson leder. Första 500 meterna gick på 1:16,5. Vi kommer upp till 1000 meters passeringen på kilometertiden 1:17,4. Slutvarv. 5. Nixon Run. Carl Johan Jeppsson i ledningen. 7. Jokers Candy King. Peter Unterstein på utsidan. Rygg på ledaren 3. Brio Launcher. Anders Kristiansson. Tredje invändigt 4. Abby Donovan. Johan Untersteiner. Andra utvändigt 2. King Up. Felicia Molin. Tredje utvändigt 8. Mini Demucher. Kristoffer Eriksson. Fjärde utvändigt 9. Emma Mera. Magnus Jakobsson. Femte utvändigt 6. Dancing with Demons. Bo Falsig. Invändigt avslutad 1. New Day. Samtidigt som 8. Mini Demucher på väg framåt via tredje spår. Får med sig nummer 9 Emma Mera, 6 Dancing with Demons, 1500 meter, 1:16,8. 500 meter kvar till mål för ledande 5 Nixon Run, Carl Johan Jeppsson. Har i ryggen nummer 3 Brio Launcher. I vida spår, 400 kvar attackerar 6 Dancing with Demons. I tredje spår hittar vi nummer 8 Mini Demucher, utvändigt ledande 7 Jokers Candy King. Som tredje på innerspår nummer 4 Abby Donovan. In på upploppet. 5 Nixon Run leder på utsidan 7 Jokers Candy King. Försöker göra nummer 8 Mini Demucher. Via stretchen provar 3 Brio Launcher 4 Abby Donovan längst ut nummer 9 Emma Mera. 50 meter kvar till mål för 5 Nixon Run. 3 Brio Launcher försöker men det blir Jeppsson. Det blir 5 Nixon Run. Resultat lopp 3. Här segrade nummer 5 Nixon Run, Carl Johan Jeppsson. Gällande placeringarna bakom behöver att få återkomma. Måldomarnämnden ska studera löpningsfilmen. Segrande Nixon Run är uppfödd av Per-Olof Persson och K.A. Holmqvist. Ägd av Karl-Anders Holmqvist och Per-Olof Persson. Tränad av Emma Holmqvist och körd av Carl Johan Jeppsson.
Och vi hälsar kretsen kring Nixon Run hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln och lämna ner dit, varsågoda. Hur var den här turen? Ja, men bra. Det var en fin häst. Det drev bra för henne. Jag kände i andra provstarten att det var en snabb häst. Och hur känner man det? Ja, men det var bra. Jag körde inte så alls för fullt. Och hon, det drev bra och ja, det var inga bekymmer. Hon skötte det på ett förnuftigt och fint sätt. Vad tänkte du varvet kvar? Ja, inte så mycket. Hon hade legat på en del. Det var ju förhållandevis bra tempo. Det kändes som hon ville springa på i hyfsat tempo. Så att, och det var det ju för den här klassen. Och så, det är klart att man var lite orolig att det skulle dyka upp någon annan häst. Och jag såg inte om Falsiks häst hoppade bort sig eller inte. Men det är klart att de kom närmare sista biten. Men jag kunde köra på säkerhet och ändå hålla undan. Då. Det såg ut som hon liksom sänkte huvudet ju längre loppet led nästan. Hon gick som en noshörning på upploppet. Hur var din känsla där? Ja, det var redan när jag kom ut så tänkte jag också att hon gick med väldigt lång käk. Och ibland behöver de ju ha lite stöttning, men det kändes ändå som hon ville ha huvudet så. Och samtidigt så skötte hon tursa i sig om det att hon går sig på knäna eller någonting. Men det kändes hyfsat stabilt i alla fall. Hur har du inlett året tycker du? Ja, men det har gått bra, det har det gjort. Man vill ju att det ska gå ännu bättre naturligtvis, men jag har varit ledig några veckor och känner mig utvilad och fräsch nu, så att det rullar på fint för dagen, så är det kul. Grattis! Tack! Carl-Johan Jeppsson vinner med Emma Hornqvist Nixon Run. Segerflering då här i lopp 3, nummer 5, Nixon Run, ägd av Carl Anders Holmqvist och Per-Olof Persson, tränad av Emma Holmqvist och körd av Carl Johan Jeppsson.